Medan vi tittar på vad som händer i sista heatet 100 meter frisim så kallar vi fram i första heatet i damernas 400 meter medley. Molin och medley är det som sponsrar grenen. Vi ska ha 4 stycken heat. De 3 första är juniorheat, så där ska junior-SM avgöras, och sen har vi ett senior-försöksheat. I det första av dessa heat på bana 2 Elin Lundgren SK Hajen. Bana 3 Lisa Eriksson Strängnäs. 4 Josefin Hallman Södertörn. 5 Tove Sparman Väsby. Och på bana 6 Johan Andersson S02. Kristoffer Karlsson från Mölndal, absolut vidare till en final, snabbast i det här heatet och snabbast i försöken med 47,73. Försökssinning, vi har på andra platsen Jakob Thulin med 48,98 och trean i loppet Thomas Törnström.